God dag allihopa, mitt namn är Victor Larsson. Good day everybody, my name is Victor Larsson. Skulle säga det andra språk också om jag kunde några. I will probably be starting a doing stuff on this channel soon. I hope at least. It's the plan. But plans can change and my hands are getting blurry. But either way, I will probably sing in covers and stuff like that. I'm not that great at singing, but I will do my best for you. Den här kameran är inverted, så det är när jag tittar in. Nej, håller jag tittar åt nu, inte i hållet jag faktiskt sitter åt, jag tittar åt... Nu håller jag på, ser det ut som jag håller på höger hand, eller hur? Eller håller jag på vänster? Det är förvirrande, jag är förvirrande. I'm a very confused being. Jag fick en sån i julklapp. Och den här kameran. Så jag är nöjd. Jag är riktigt nöjd. Men hur som... Ja, jag ska väl ta och lägga ut min första video snart nu då. Eller min, inte min första video, det är, men min första video som jag ska försöka ha en bas. Jag ska försöka äntligen prata om vad jag har gjort den här veckan eller så. Vi får ju se hur det blir. Jag vill. I want to. I'm just kidding. I'm not that easy to get to cry. Men om jag sjunger ett låt kommer ni troligtvis få se när det händer. Vill folk det? Do people want to see me cry?